otroligt irriterad och förbannad och undrar vad fan är det som har hänt här med Sveriges bästa gräsplan har blivit Sveriges sämsta gräsplan. Jag tycker det är för jävla tråkigt och tyvärr så måste vi väl hålla på ett bra tag till för det har inte växt ett jävla strå här ute ännu. Och på våran helg där vi tränar på Voxnäs, där växer det så det knakar. Jag fattar ingenting. Ja, det är skamligt för Karlstad tycker jag. Det är tråkigt. Det är tråkigt. Nu var ju de glada ändå. Men hade vi vunnit den här matchen så hade de ju åkt härifrån. Men fan, kan de ens få spela på den där plan? Eller som Stockholm. Vi är ju snälla mot motståndarna. De får ju vinna när de kommer hit. Så de åker hem och positivt då. Medan vi ska gå tillbaka till gruvan varje dag. Ja, det känns tufft. Jag skyller liksom inte förlusten på det. Det är inte så. Vi kan naturligtvis. Men vi är inte tillräckligt bra för att liksom dyrka upp dem. Då. Utan då blir det här långa, mycket långa bollar och fighta in och lite hörner och frispar. Det är ingen kul fotboll att se på. Och det är absolut inte den fotbollen vi vill. Och då får vi börja tänka om nu. Ska vi spela på ett sätt på bortaplan? Spela mer attraktiv fotboll på bortaplan. Och så ska vi spela mer hub och klubb och långa bollar på hemmaplan. Det känns ju inget kul liksom. Så att, jag vet inte. Jag är jävligt frustrerad nu. Det känns både kul och inte att det är match redan på onsdag. Men vi får se. Nu går vi hem och gråter ikväll och sen tar vi nya tag imorgon. Då är man säkert på bättre humör igen. Men du kommer att driva det här? Försöka. Jag vet inte om det... Jag frågade nu, men det är ingen som vill svara på det nu. Liksom. Men kommunen måste ju... Alltså det är inte bra det här. Det är inte bra det. Men alltså, som jag sa, hade vi fått ledning, men om vi får avspark nästa gång, som det var mot Vasalund, då gjorde vi mål på avspark efter 10 och sen höll vi tätt. Då hade det varit roligare. Då hade det inte gjort något. Fick plan var ju jävla dåligt som helst. Men nu när vi förlorar så känns det inte. Men vi får se. Jag är inte chef för det här, utan vi spelar ju på det. Vi får ju acceptera. Och killarna har varit jävligt proffsiga. De vet ju att det är så här. Men de har försökt. Och det kanske är vi ledare då som måste hitta. Vi får försöka hitta ett spel som passar oss eller som spelar lite enklare och ta in alla stora starka vi har liksom. Både Ilanda i Skåre och Claes Mossen på Kronoparken. Ja, men Claes Mossen är väl inte, den är lite utdaterad nu. De ska få nytt underlag där i sommar. Okay. Så den går inte. Men jag vet, det är väl kanske frustration just nu, men vi får väl se om det. Jag tycker synd om killarna för att vi är bättre än så här liksom. Så det är jobbigt. Det är lite jobbigt, men vi kämpar på. Mm. Nils Andersson där, han var lite snett. Ja, det var debut. Han var väl klar. Han skrev kontrakt här för ett par dagar sedan. Han var med en av ett par tre unga killar som har varit med och tränat hela vintern. Och han har visat och han har gjort det jättebra. Kämpat och han har också varit duktig när han har gått ner och spelat med 19-åringarna sen. Levererat där och gjort väldigt mycket mål. En härlig framtidskille. Det var kul att få släppa in en tråkig debut för honom då och förlora. Men det kändes ändå kul att få släppa in honom då. Det är väl det positiva då, om vi ska ha något. Det är en spelare som jag tror det är kul med egenproducerade. Vi har inte så många. Så det är roligt när vi kan få fram lite egna killar. Det är kul. Jag för mig, han nätade på försommaren. Ja, han gjorde det. Men det var väl någon match där när alla gjorde mål mot vårt utvecklingslag, tror jag. Eller kanske någon annan match. Nej, men han har näsa för mål kan man säga. Han gör ju ett par tre mål nästan varenda match i juniorlaget. Ja, men det var kul att han fick komma in. Men så att det var ju roligt. Men det blir lite... Ja, det var ju bra att vi hittade något kul då. Mm. Tack! Nej, så det är det. Men jag får uppfatta inte liksom att jag skyller förlusten på plan. Men det blir svårt när vi hamnar i underläge. Vi kan säga så. Det blir jävligt svårt när vi hamnar i underläge. Och försöka vara lite kreativ. Ni ser ju det, antar jag, hur det ser ut. När man såg på uppvärmning. Jag tyckte båda lag. Jag tittade lite på deras uppvärmning också. Liksom att de liksom blir jävligt frustrerade. För det går liksom inte att spela en markboll. För så fort liksom, då går den iväg och studsar den. När man lägger en boll i bakom eller lägger den 5 meter framför spelaren på en normal plan så stannar den ju till lite grann så man hinner springa dit. Här måste den ju komma på foten hela tiden. Så att, det var tufft för dem. Jag tycker synd om killarna då, men det är som det liksom. Vi får ju se till att göra första mål och vi kanske skulle varit lite mer vakna på deras första mål. Där jag vet inte, såg lite... Det är ett fint mål, men det såg lite enkelt ut. De var på där.
Så nu tar vi väl en så jävla trevlig lördag igår. Tack.